Vilket värde har x här och då ser jag att jag har inte samma bas här. Jag har en 4 istället för någon bas 2 här. Men då skriver jag om det här eftersom 4 det är ju detsamma som 2 gånger 2. Och 2 gånger 2 är 2 upphöjt till 2. Så det här kan jag skriva som 2 upphöjt till x gånger 2 upphöjt till 2 är lika med 2 upphöjt till 15. Och sen använder jag den här potenslagen som säger det att 2 upphöjt till x gånger 2 upphöjt till 2 är detsamma som 2 upphöjt till x plus 2 här. Lika med 2 upphöjt till 15. Och eftersom baserna är lika stora måste exponenterna vara lika stora. Så x plus 2 är lika med 15. Sådär. Och Då subtraherar vi med 2 på båda sidor, så får vi att x är lika med 13